Ja, välkomna till Glyttinge här utanför Linköping. Här har vi årets linodlartävling där 10 lag tävlar på att få högst skörd. Det går ju på, man får välja sort, man får välja vad man vill köra för bekämpning och man får välja gödselmedel och så vidare. Så här kommer slaget gå under sommaren. Finns det någon tävlingsdeltagare i närheten? Ja, vi har ju Fredrik här till höger om mig. Jaha. Fredrik Tidström tävlar för laget Bäckstab. Så vi alla gått hårdast in vad jag förstår hittills. Så vi får se om vi inte kör en kull. Det är ju risken när den gasar för mycket. För att du har en spade i handen, är det så att det är det viktigaste verktyget? Ja, så är det. Nu är den här väldigt ren för stunden. Men annars så har spaden är nog det viktigaste. Avslöjad. Ja, eller hur? Men vi har en annan i bussen. Men du har lite annan teknik vad jag förstått som du har. Ja, vi har i bussen borta för den har vi. All instrument som, ja det går att mäta det mesta. Allt som går att mäta mäter vi. Jag tyckte jag hörde att det var någon sensorprofessor här, men jag vet inte. Ja men hej! Ja titta! Hej! Vad gör du här i Glyttinge? Jag lyssnar på Erikssons forskningschef här, men han är inte speciellt viktig så vi stoppar ner honom i fickan här. Så kan vi visa upp den här kameran som vi tänkte sätta upp här för att övervaka rapsbaggarna. Om de kommer till attack så är vi beredda. Eller jordloppor kanske, eller vad kan det vara mer för, vad kan det vara för insekter här som? Linjordloppor. Okej. Okay. Då får jag tacka för, vad trevligt att se detta team då. Vi är olika organisationer allihopa här. Ja, lycka till allihopa. Tack. Det är bra, vi har torrtränat ett år i alla fall på det med kamerorna så vi vet hur det ska vara. Ja. Det är inte bara hur det ska sitta. Ja, jag är väldigt imponerad med dina kulfästen. Ja, de är jäkligt bra. Annars så går det inte. Det är konstigt.